Sånt har jag aldrig sett. Det är skitkul när det är trum. Kul, tack. Ja, verkligen. Är du pepp eller? Ja. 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 Söndag. Är du eller? Nej. 1 hour later. Känns det? Bra! Det var inte riktigt. Lite småhylligt, så jag är lite helt. Men det är det som är grejen med här, att man dras med. Ja. Ja. All right, vad säger du om Barrys första gången för dig? Ja, fans. Det rullar på liksom. Ja. Jag går inte smita så mycket. Bara köra. Lite plus och minus, vad var bra? Ja, det är lite dåligt på USA. Ja. Jag tror jag liksom såhär verkligen... Ja, volymen var inte helt okej. Okay. Nej, jag tyckte det flyttade bra. Gott koncept. Lite dålig volym från tydlighet och träna. Men överlag så okej. Okay. Du är ju inte någon som springer jättemycket. Vad tycker du om det då? Jag gillar sprinta. Jag gillar korta intervaller så det passar mig bra. Ja, okej. Okay. Hade det varit 5 km i sträck då hade jag jobbat ut. Ja. Ja, det funkar bra. Skala 1-5. 5 är det högsta. 3,5. Första upplevelsen. Ja. Grymt. Ja. Fuel bar. Här kan man ta sig en liten shake efter. Ja, det måste vi göra när vi ändå Wild at Barry's.